tjena, välkommen till Tullens garage. Ytterligare ett avsnitt. Grävning, jordvärme. Mullra på lite. Men det ska väl gå. Jag ska ta min maskin. Den hoppar igång. Fast jag skulle ha smort lite idag. Jag får nog stå så där då så jag kommer åt den där bilen. Ja, jag smörjer och sen kommer jag tillbaks. Så där då, då var det smort i alla fall. Jag var ju typ åt en tub. Jag måste ju göra det varje smörjning nästan. Jag böt sist jag smorde. Böt jag tub och sen har varit till slut nu igen. Thank you.
Jag blev ett par ränner idag också. Eller vi började ju där. Ja, slangar det börjar komma in nu. Jag hade solen i ögonen där. Jag satt i maskin så jag klippte lite gräs istället här. Men det verkar som att solen är där fortfarande. Ja, slang i. Fortsätter att peta igen lite här då. Ja, det har blivit en fåra till här nu med slang. Då ska det dit. Ska vi dit med en till också. Sen ska väl all slang vara nere i alla fall. Så. Ja. Håll på skott igen nu. Sen ska vi gräva nytt dagvatten här också. Det kommer upp nu. Jag lägger det lite grunt. Det låg på en meter nu, men där kommer ju. Där hamnar ju slangen nu, så vi lägger den lite grundare istället. Ja, så ni får väl hänga med då när jag gräver lite. Skottar igen lite här då. Jag lämnar nog de här gräsvåren till senare här.
Lite regn eller? Men jag är snart klar. Jag ska köra och packa till och sen så knör jag ut med den där halmmätten och planera lite. Ja, så där. Sista rännan grävd. Bara fyll igen. Fick väl kanske en 7 meter slang över kanske. Men det är väl bra. Det vart väl bra det. Skitigt har det då blivit in i här i alla fall. Men jag drar väl på mig peltorna och kör vidare här bara. Sen blir det väl att försöka få till det här lite år då. Och få till det här skapligt uppe här. Ställa lite här nu. Och ner av slang.
fått igång den där maskin, farsan då. Kråkig ut. Jag ska gå ut och titta lite.